Tycker du att det här systemet vi lever i är bra? Tycker du det är okej att jobba 9 timmar, komma hem, vara skittrött, inte ha någon tid med barn eller föräldrar eller partner eller någon annan eller någonting annat i ditt liv? Har du någonsin ifrågasatt varför vi har ett sånt liv vi har idag? Då är du i så fall som jag. Vi är inte slavar. Eller jo, vi är slavar. Slaveri slutar aldrig. Vad kallar du annars att vara tvungen att gå och jobba 8-9 timmar om dagen? Om det inte är slaveri. Vakna och se verkligheten. Vad och vem är det som styr media? Hur många procent av allt som visas på media äger en viss grupp? Vilka är medlemmar i den här gruppen som styr allting? Hur blir vi matade av media? Hur blir vi matade av musik? Vad är det för frekvens som musiken spelas i? Hur påverkar den frekvensen oss? All mat med så kallad besprutning för att det inte ska mögla. Hur tror du det påverkar våran kropp? Det är kemikalier ni stoppar i när ni äter det. Hur tror ni det påverkar all snabbmat? Var kommer snabbmaten ifrån? Vad är den gjord av? Vad har funnits i snabbmatens fabriker? Vad för kött har funnits där? Vad är den nummer ett största businessen som de sysslar med bakom ryggen på oss? Och varför försvinner våra barn? Vad försvinner de till? Har ni öppnat ögonen och tittat på de här frågorna? Det är jätteviktigt att ni gör det. Och inte bara tro blint på allt som visas på media för att ni är för trötta för att frågasätta det själva. Vi måste ta av oss våra suddiga programmeringar om vad som är äkta och inte äkta. Och se med klara ögon vad det är som händer här på jorden och göra något åt det.